Ja, strax kommer Sveriges mesta låtskrivare Bobby Ljunggren och han ska berätta om sitt liv som har kommit ut i en bok som var lite överraskande för många. Men nu har jag bjudit in Simon Lundberg som ju väldigt många har följt. Han hade en blogg som var väldigt läst och han har också varit här och berättat om sitt liv. Ett ganska tufft liv som handlade mycket om att söka en identitet. Men nu så har du hittat hem, kan man säga så, Simon? Definitivt. Och kärleken har du hittat. Ja. Men man får nästan ändå påminna om att det har varit rätt brokigt och stökig väg dit. Definitivt. Ja. Ja. För de som inte kommer ihåg, man kan ju bara göra en liten recap här. Du medverkade i Paradise Hotel och du tog dig lite revansch på att det hade varit en sån där liten tanig kille som blev retat och du gick liksom ut där och var en häftig kille med en kropp som många tjejer tyckte var häftig. Men du blev överraskad över det där var inte grejen för dig. Nej, men alltså det visste jag nog långt innan. Men sen det var väl en ny identitet att ta mig an. Så jag svalde väl hela machonormen med hullhår liksom. Och tog mig an det. Men du mådde inte bra av det? Nej, alltså precis, man mår ju aldrig bra av att växla in i en annans identitet. Nej. Så att det jag tror jag hade en vision om att jag skulle överleva det för stunden. Mm. Att så här, men det här funkar. Det är bara så här, lägg på lite ett smile liksom. Men i längden så funkar det ju aldrig. Och det intressanta är då att det inte bara är din själ som börjar liksom ropa där nere att det här är fel, utan din kropp börjar verkligen reagera. Du fick både ätstörningar och du mådde väldigt dåligt under en period. Ja, nej men alltså, och det påverkar ju mer vad man tror av att inte få släppa loss eller leva ut helt och hållet. Att vara fång i en kropp, det går att vara på väldigt många olika sätt. Men man pratar väldigt sällan om, just när det kommer till sin identitet, där man är hela vardagen, att vara fången på det viset. Sen var du här och berättade om att du kom till en riktigt mörk period i ditt liv. Det var din födelsedag, du skrev på din blogg att du visste inte om du orkade längre. Och någonstans var det väl där, vad jag förstår, när du kom till botten som du bestämde dig. Var det inte så? Det var ju verkligen på botten. Och tyvärr liksom väldigt nära att aldrig liksom ha möjligheten att komma upp igen. Men det var ju just att jag stod mellan att det var liksom svart eller vitt. Och i den stunden så var det bara svart. Inga alternativ för mig kändes tillräckligt lockande. Vad handlar det om din identitet, vem du var rent sexuellt? Eller vad hade du kläm på det? Vad det handlade om då? Alltså det är just det handlar om. Jag trodde att det handlade om alltså identitet igen i sexualitet. En identitet helt och hållet om vem jag är och vem jag ska vara med och vem jag ska få bli kär i och hur ser mitt liv ut då. Jag, som väldigt många andra tror jag, identifierade hela mitt jag med sexualitet. Och hade en väldigt klar och tydlig bild om hur såg den ut då? Nej, men liksom så här, heterolivet såg ut som det gjorde då. Inoljad, stora muskler, ett glatt, offentligt, väldigt roligt liv. Och ett liv som helt och hållet gay skulle innebära att släppte jag garden så skulle jag ett, aldrig få skaffa barn. Två, jag skulle liksom flyga ut ur hemmet med en rosa boa runt mig och bara tycka om slager och plötsligt klä mig helt i rosa. Liksom så otroligt snedvriden bild. Men när upptäckte du att du kanske hade, att du kanske var bisexuell, att du hade båda de här delarna i dig? Alltså det har jag ju nog vetat väldigt länge. Men sen har jag ju låtit det styra vem jag är som person. Så att det som hände när jag väl bestämde att nu får liksom vara nog. Nu får jag komma, alltså så om jag nu ska leva livet ut efter att inte vara, hålla hemligheter kvar. Och om det nu riskerar att jag flyger ut hemmet med en boa, ja men då får det bli så. Det jag väl upptäckte när jag väl släppte garden var ju att egentligen absolut ingenting hände förutom att
det känns plötsligt som att man lever. Det finns liksom inga hemligheter, det finns ingenting som håller en tillbaka. Och de hemligheterna har varit väldigt jobbiga att bära. Trodde jag. Alltså jag trodde ju att det skulle liksom vara livsförändrande på det sättet att hur min vardag såg ut. Det enda som förändrades var ju min egna inställning till vad det betyder att leva. Liksom. Mm. Så där berättar du, här är jag och jag är Simon och jag är, vadå, bisexuell eller? Alltså ingen aning. Nej, jag. Ja, nej, men det är det. Alltså det är... Mitt liv var insnöat på straight, bi eller gay. Och så ser det ut i de här tre facken. Mm. Idag har jag väldigt svårt att ens förstå varför de på ett sätt existerar. På ett sätt väldigt viktigt. Det blir ju svårt att sitta här till exempel eller göra ett statement att man kommer ut. Samtidigt som man tycker att det är otroligt absurt att behöva göra det. Men samtidigt så är vi ju inte där än att det är, även om det är självklart för mig idag, att det liksom inte är ett val. Det står någonting på din tröja. Ja, jag tänkte det. Alltså han står det. Och det är väl bara lite av en slump. Men du, sen möter du kärleken. Ja. Och då blir det som om någon pusselbit lägger sig på plats. Definitivt. Berätta, vad hände? Nej, men allt hände på en och samma gång. Hur länge sedan är det här då? Det är snart ett år sedan. Ja, det är inte så länge sedan. Nej, det är verkligen inte länge sedan. Och det är sådär, lite så här, man förstår varför alla klyschor existerar. Vadå, kärlek vid första ögonkastet? Alla de där. Var det så? Definitivt. Var träffades ni då? Vi träffades alltså, först och främst via nätet, men sen hemma och bara liksom, drack vin, diskuterade och sen så har vi förmodligen alltså, inte lämnat varandra sen den första dagen. Mm. Han är inte här nu? Nej. Han sitter inte där ute? Nej, och det blir också så här, det blir väldigt konstigt att jag sitter här och pratar om honom och om oss och att han kanske inte är här. Men, mycket av vad mitt liv kretsar kring idag är ett väldigt, väldigt normalt, lugnt, icke-offentligt liv. Men Adnan, som vi såg på bilden alldeles nyss här, och vi har bilder, för så liksom tillbaka är det inte. Du lägger ut bilder, eller ni gör det, på er kärlek. Mm. Och det är lite grann av ett statement, verkar det som nästan. Ja, det är väldigt vackra kärleksbilder. Ja. Hur tänker du? Nej, men det är just det att jag personligen vet redan vart vi har varandra och vart jag har mig själv. Så att de här bilderna är mer för att visa att den värld jag för bara några år sedan inte trodde fanns. Att det går inte att leva ett liv samkönat förhållande utan att det liksom ska innebära komplikationer och problem och väldigt mycket åsikter från omvärlden. Och det är inte så. Jag givetvis är väldigt lyckligt lottad att kunna leva i ett sånt samhälle där jag inte blir påverkad på det sättet. Men anledningen till varför jag väljer att exponera oss så pass mycket är för att jag själv hade behövt det. Du hade behövt se att det kan också se ut så här? Att det ser precis, alltså all kärlek ser precis likadan ut och känns likadan. Och så är det även mellan mig och Adnan. Och jag tror där är vi båda överens att det är ingen uppoffring eller något att man tar en del av oss utan snarare att kan vi visa att det fungerar precis som vilket annat kärlekspar som helst så vill vi gärna visa det. Det fanns en tid när du var också orolig för om jag lever ett samkönat liv som du gör nu. Hur blir det då med barn? Hur blir det med barn då? Det får vi se. Vill du ha barn? Självklart. Ja. Det är fortfarande alltså, en av mina absolut högsta drömmar. Mm. Och det var ju det som tog kål på mig. Att min vision av att leva med en man betyder att jag ska vara helt utan familj, helt utan barn. Så ser ju inte verkligheten ut. Utan det är fullt möjligt.
Du hade behövt liksom bilder, låter det som. Alla möjliga bilder och förebilder som inte var så stereotypa. Verkligen. Mm. Alltså, och det faller lätt mellan stolarna att det är fortfarande, även om gay-community eller samkönat, mm, det är fortfarande en väldigt tydlig norm kring det också. Och att det nästan är, det är liksom inte en regel, utan det är snarare ett undantag att ett samkönat par lever ett normalt liv, mm, än vad alltså så här, samhälle, omvärlden ser på ett samkönat par. Mm. Det är oftast, vi har en bild som du också har lagt ut där det ser ut som ni redan har ett barn. Ja, men det där är ju för övrigt världens finaste unge. Ja, som ni har fått låna där tillfälligt. Precis, under tiden så passar vi på att låna så många barn och så många hundvalpar som möjligt. Mm. Är ni överens om barn? Så småningom. Mm. Absolut. Du är med där, låter det som. Ja, definitivt. Men så har jag varit sen jag var tonåring. Och så kanske det är många relationer man måste, ja, man är inte alltid att, på samma punkt. Men det viktiga är att jag ser inte alls på det så lika omöjligt som jag gjorde då. Mm. Så att det är inget hinder för mig längre som jag trodde att det skulle vara så fort jag skulle välja att släppa av garden och gå in i ett förhållande med en man. Mm. Du, det låter jättehärligt. Det är väldigt härligt. Ja, hur ser ditt liv ut då invärtes? För du har ju pratat så mycket om dina inre känslor. Mm. Är det ett lugn som har lagt sig i dig? Definitivt. Mm. Alltså, det är en stress som är totalt borta när det gäller vad det ska bli av en och hur, mm, man ska hantera omvärlden. Jag hamnade väldigt ung i ett rampljus, mm, som inte är nyttigt för någon. Så att Paradise idag, Hotel tänker du på? Ja, mm, som var fel på väldigt många sätt. Hur gammal var du då? Nyss fyllda 19. Och nu är du? Nyss fyllda 25. Ja, för det låter som du har en sån enorm livserfarenhet. Ja. Nej, men så att men det, du är bara det, 25 år. Ja, mm, nej, men så att väldigt tacksam över att kunna prioritera mig själv först och främst och de i min omgivning. Och det spelar liksom ingen roll vad jag gör eller vem jag är eller vem jag är med, vilket blev väldigt avgörande, mm, för några år sedan. Att då skulle allt verkligen vara för andra att godkänna. Mm. Men och bilderna som du lägger ut är lite grann för att visa att så här kan det också se ut. Alltså, jag behöver verkligen inte visa upp mig längre. Mm. Jag har verkligen mitt på det torra nu och skulle absolut kunna klara mig utan det. Men med tanke på den alltså dagliga feedback och respons, mm, jag får bara av att visa att kärlek kan se ut på det här sättet också. Vad får du för feedback då? Positiv feedback? Det är väldigt positiv. Alltså det är mycket så här relationsmål för andra på något sätt. Och jag får väldigt många privata mejl om fortfarande väldigt många fängslade ungdomar och vuxna. Som fängslade i sina kroppar och sina föreställningar och, ja, och inte våga gå ut och tala om vem de är riktigt. Så att det här det enda mer eller mindre offentliga jag gör idag är absolut inte för egen vinst överhuvudtaget. Jag lever liksom ett helt annat liv som, mm, är inte alls beroende av det längre. Utan det är bara för att visa det jag hade behövt, mm, alltså redan som barn, mm, egentligen. Vad härligt det låter, vad bra. Simon som, mm, har blivit en, vad ska man säga, off nu. Du var on hela tiden på nätet. Precis. Men nu är det på nätet, ja, men nu är tvärtom. Väldigt mycket off, men väldigt on på livet. Ja, det låter underbart. Mm. Tack för att du kom hit. Ja, men tack för att du fick komma.